kaikille. Tässä on tähän asti niin eniten toimitsijoita, mutta kiitämme niitä hyvästä työstä. Te teette meidän, eli kuuluttajien työstä hyvin helppoa. Ni funktionärer gör vårt skrikejobb mycket enkelt och ni hjälper oss med det ena och det andra. Halutaan myös toivottaa kaikille, joka on tullut autolla jo tänne tänään, niin oikein sydämellisesti tervetulleeksi. Tästä päivästä ja illasta tulee hyvä. Jo, igår var det väldigt. Där plattan var det längre. Ottaa vähän. Ottaa kammit. Så backar vi den fram. Ja, då.
Se on sinun. Det är ju det att det har fick höra igår att en massa folk ska bjuda av den här importen. Det var så jävla stort där. Det var ju knappt att den regnade också fast de har lovat igår till det. Det ser väl inte ut som att det ska bli farligt illa idag heller. Så det kan ju fortsätta. Som sagt så ser vi naturligtvis fram emot dag och värld. Eller hur? Inte.
Ja. Höjden eller skapar på någon man. Vähän kuule. Joo. Sai. Tää oli helppoa.
Det går bra. Men vet du vad du kan göra? Kör runt då, här. Och de här bilarna, så parkerar ni mellan blåa och den här äldre bilen.
Fixar det. Stryka hatten. Fan, han är duktig. Stod för att vara nybörjare. Han har ingen körkort. Det går bra ändå. Det går bra ändå.